Hallå på er allesammans! Hjärtligt välkommen ska just du vara till en absolut helt ny, underbar, fräsch, perfekt, superskön video! För i den här videon ska vi prata allvar. Nej men jag hoppas verkligen att ni har haft en toppen dag. Ni får jättegärna trycka tummen upp och lägga en fet kommentar om ni känner er roade av den här videon. Jag känner mig väldigt road och jag känner mig väldigt lugn i själen. Först och främst vill jag bara säga tusen tack för all bra respons som jag fick på den senaste videon. Fan, nej, de... jag har inte fått så här många tummar upp på evigheter vilket, alltså det... Det lägger sig som en liten kvarghinna i Kräftans kropp och är det någonting som jag tycker om så är det kesokvarg. Men det finns ju lite frågetecken då som jag måste reda upp här för jag orkar inte sitta och fightas emot fas 8 i mitt kommentarsfält på Instagram. För att det spelar ingen roll vad jag skriver där. De här är som huggormar och jag är inte så jävla sugen på att bli biten i varandra jävla led som jag har. För att jag kan inte få tag på tillräckligt mycket ormgift. Men det har ju varit väldigt mycket spekulationer om att jag inte har stå stått på den här lägenheten och Joakim Lundell då skulle haft befogenhet att byta lås men så är absolut inte fallet. Så jag lägger upp en liten faktura här som de var duktiga på att lägga upp på Instagram där det står klart och tydligt att vi båda står på själva hyresavtalet. Och jag kommer även kunna lägga upp en bild på hyresavtalet vid ett senare tillfälle, för just nu är som sagt min mainmobil, man har alltid två telefoner, det behöver ni inte fråga varför, den är hos polisen och i den så har jag all dokumentation och jag kommer inte åt den mejlen i den här telefonen för jag har sett två auktorisering på allting. Så att jag behöver den telefonen helt enkelt. Så att då har vi rätt ut det. Så att man kan inte bara byta lås hur som helst och man kan inte bara kasta ut dem någon. Men någonting som är faktiskt riktigt, riktigt underhållande det är att vi ska se om det flyttar in en ny hyresgäst på måndag. Eftersom Jocke har sagt att han har hyrt ut lägenheten i andra hand. Det vill säga att det ska komma en ny hyresgäst och flytta in. Och det ser jag väldigt mycket fram emot med tanke på att hela lägenheten är överfull av mina saker. Men det här kan vi helt enkelt ta i en annan video för att det är som sagt någonting som är intressant. Och något mer som vi faktiskt måste ta som styrke på att mycket i den videon som jag gjorde igår verkligen talar till min fördel är ju såhär att Jocke har hela tiden hävdat att jag vill inte ha någonting med det här att göra, jag är färdig med det här dramat, min familj ska inte blandas in i det här dramat, men ändå så sitter Anjo och försvarar Jocke i Paris För det är nämligen så här att de har åkt på en, ja, billig budgetresa till Paris, vilket jag tycker att är väldigt kul Jag önskar dem all lycka i Paris, jag ska snart ut och resa själv, men det blir liksom lite högre standard i den här, vid den här liksom <här> Tiden har ni vant er vid vad jag har att säga. Nej men, eh, så att Anjo då sitter och försvarar Joakim Lundell ifrån Paris och Jocke sitter ju ivrigt med mobilen bredvid. Vi har även kommit, sett att det har kommit upp bilder på sociala medier där de verkar arbeta mer med telefonerna än de arbetar med sina barn. Och sen en sak till som jag tycker är väldigt kul. Jag har fått väldigt mycket kritik för det här och det är någonting som jag måste slå ifrån. Det är så här att jag har ju fått väldigt mycket kritik för att jag har suttit i Anjos studio och jag förstår det. Jag borde aldrig ha satt mig i Anjos studio. Eh, men Anjo har ju även sagt i sin vlogg då som finns ifrån Sälen att jag är den absolut bästa pappan som finns, det finns inget att klaga på, han har själv låtit mig ta hand om hans egna barn, men nu är jag helt plötsligt den absolut sämsta personen som någonsin har vandrat ett par skor. Och vi har ju pratat lite om kappvändare och de här grabbarna spelar ju inte riktigt i samma division som Krippara Kräfta. För att allt det här som de har publicerat på internet har ju varit till för att sänka mig. Och de flesta kreatörerna hade gett vika men ger man på sig en, eh, en kräfta som är gjord av stål så är det helt omöjligt att plocka bort honom. Sen är det så här att jag är Sveriges absolut bästa eh, streamer. Jag är en jävligt skön karaktär. Och det är så här att vissa saker kan man liksom inte stå ifrån. Eh, eller, ta ifrån mig. Och jag vill bara poängtera det att eh, ni som gillar Jock och Anjo, ni ska absolut följa deras content. Och ni som gillar mig får absolut följa mitt content. Det kommer återgå till lite sköna reaktionsvideos, det kommer komma massa vloggar när vi är ute och reser. Och eh, saker och ting kommer bli återställt. Men jag ville bara liksom säga de här sakerna så att eh, vi är på samma plan. Och det är så här att ni undrar kanske varför jag pratar som en kommentator. Det är för att ibland när det är lördag så känner man sig lite extra glad. Och idag känner jag mig glad. Jag har haft en eh, två, två och en 25 timmars stream nu med min lillebror Jack. Vi har spelat CS och vi har snackat med, med folket i kommentarsfältet och chatten Jag tycker det är jävligt skön feeling Men den här videon ska handla om något helt annat Nu är det så här att Karl Fredrik Alexander Rask Ja den brottsdömde förtalsmannen. Han har ju suttit och producerat vi 37 videos som För mig. han har gjort han dessa er. videos, det är så här att eh, när han hade det och ville sluta med Youtube så sålde han kanalen till Jonas Livros. Och det var ju så här att sedan så fick han köpa tillbaka kanalen. Och eh, han hade ju givetvis inga pengar till att köpa kanalen så att han köpte tillbaka kanalen på krita. Och eh, när man kritar någonting så är det så här att man får Eh, grejen i förskott, det vill säga kanalen och sen så får han betala av sen och det är därför han har fokuserat på samma förtals och dramacontent som han hade innan. För nu har vi liksom också sett bevis på att Karl Fredrik Alexander Rask är tillbaka exakt på samma bana som han var när han dömdes för förtal. Och ni kanske undrar varför han dömdes för förtal Johan hade en, en personlig i som han la upp hemskheter om både på TikTok, på Instagram, i Youtube videos och de här anmälde då, eh, vad heter det, Rask på grund av att dessa videos hade fått väldigt stor spridning, familjen hade fått väldigt mycket hat och han blev faktiskt dömd i rättegången och fick betala en bötesumma på nästan 90 000 kronor och det bästa av det hela var att Rask han brukar alltid stå och säga jag står för vad jag tycker och tänker, det här är liksom det som jag gör. Men han vågade inte ens dyka upp i rättegången. Så att han låg hemma i kojan och sa att jag är sjuk. Men han har vid ett senare tillfälle på sin YouTube-kanal gått ut och sagt att nej men han vågade inte dyka upp för att han var rädd att flashbacks skulle vara på plats. Och det är så här att Rask är ju ingen duktig talare, han är absolut ingen bra kreatör utan han upprepar bara samma sak i stort sett i varenda video. Samlar vi ihop timmarna på materialet som han har gjort av mig på Youtube så skulle vi faktiskt kunna kolla på en lång film tillsammans i nästan en vecka. Jag vet. Det är orohetsväckande, men jag som är en sån person som många vill efterlikna, framförallt Rask Jag skulle inte vilja byta liv med honom ens som jag fick välja mellan att gå i ett par kortbyxor i 30 minus, och sen och sätta mig i hans koja och sen droppa CBD på tungan i hopp om att få lite lugn. För det är ju faktiskt så här att han har ju då gått ut och gjort en video och eh, kastat skit på oss som marknadsför kasino. Men vad har Rask själv gjort? Han har ta fan, han har sålt CBD-olja! Han har marknadsfört CBD-olja på, på, liksom, på ett illegalt sätt. Så, att, så han är ganska bra på att kasta sten i glashus Och jag vill bara säga så här att när Rask gör en analysering av en video Så gör ju inte han det på grund av att han tycker att det här är intressant att analysera Utan han gör det enbart för att tjäna pengar Och som ni har sett nu så finns det tre pers som är väldigt väldigt allierade Och det är ju Jocke Och det är Anjo Och det är Rask Och det är så här att Rask förstår ju inte det själv Men han är ju bara en bricka i ett spel Han blir ju utnyttjad som Anjo också blir Jocke står här skicka vidare till Anjo som sedan skickar vidare till Rask i hopp om att då Rask ska få gå på lite evenemang, bli bjuden på Jukes fester och kanske få plocka med sig familjen utomlands. Men som ni vet så är ju Rask en sån människa som har hela tiden puttat bort och säger jag vill inte ut och resa Medan frugan då Tessan som jag inte har något emot personligen står och skriker jag vill åka till ett varmt land. Men då säger då äggskallen att det vill inte jag göra utan vi ska vara hemma. Sen sitter han och producerar sina saker i kojan och sen hoppas att en gång eller en dag kunna att bli rikskänd. Jag har tröttnat rejält på den här mannen för att om man går igenom hans video så sysslar han väldigt mycket med förtal mot mig och alla säger ja men du förtalar honom då får han jättegärna polisanmäla mig. Jag har aldrig polisanmält någon. Jag fick ju väldigt mycket kritik och de kallar mig för golare för att jag sa i en Youtube-video att jag skulle polisanmäla men ni känner klippande kräfta. Jag orkar inte hålla på och ha snuten hack i häl för de jagar mig. Ta mig fan mer en tomatsoppa som ska blandas med köttfärs. Men det som är komiskt med Rask är att han Hela tiden sätter sig på samma ställe som han en gång var på Han pratar ofta om att han är en ny människa, han har förändrats och han vill göra Youtube för att han tycker att det är kul Det vill säga Youtube, som är kul för honom, det är alltså att analysera material som andra kreatörer har sagt hon har åt honom att analysera och begå förtal och nya brott För det är ingen som har glömt Ulf Viking Ni kanske inte vet vem Ulf Viking är? Jo det är den här killen som betalade rask skadestånd och då kanske ni undrar, varför skulle han ha betalt Rask skadestånd? Jo, på grund av att Rask såg till att Ulf Viking fick en egen video på Rasks kanal. Och då kanske ni undrar, vad fan skulle han vilja ha en egen video på Rasks kanal för? Jo, det är såhär att Ulf Viking är inte som oss andra. Och det är absolut inte fel att vara annorlunda. Krippalakräfta är en väldigt annorlunda individ, men Ulf Viking han är ännu mer annorlunda än vad Krippalakräfta är. Så Rask åker hem till Ulf. Filmar omkring i hans hus som är väldigt rörigt, stökigt, han har väldigt mycket saker. Och sen så får han berätta för svenska folket vad han vill göra med Sverige. Ulf Viking berättar då att han vill vara en kung, han vill styra och ställa. Och Rask utnyttjar det här då, lägger upp det på sin kanal och låter Ulf Viking anordna en bitcoin-tävling. Det vill säga att han ska låta ut eh, bitcoins. Till ett, till ett värde, jag kommer inte ihåg exakt värdet, jag tror att det var fler, tio stycken vinnare som skulle få 5000 var fast i kryptovaluta då. Och där hade han en tävling på, Ulf kritiserades ganska snabbt, Rask kritiserades ganska snabbt och den här tävlingen lossnade. ner. Vart vill jag komma med den här videon? Det är att jag får väldigt mycket kritik. Men folk har glömt bort vilka grabbar det vi har att göra med. Det här är inga grabbar som har ett fläckfritt förflutet, utan det här är samma jävla grabbar som alltid hållit på med samma shit Anjo är likadan. Han hyllades för dokumentärer om psykisk ohälsa Idag är han en av de största mobbarna på internet Han mobbar Clue och han mobbar andra kreatörer och kan tjäna pengar på det Men ni vet att när han är hemma eller i studion så är han jätte jättetuff och säger Jag kan göra exakt vad jag vill men i själva verket så är han en av de absolut sämsta kreatörerna och skulle han lägga upp en vanlig vlogg där inte Jocke eller någon annan är involverad så snackar vi 5000-6000 000 visningar. Han är absolut inte relevant på något plan. Det som kommer hända nu är att de här tre kommer växla upp när de kommer hem till Sverige igen givetvis för att försöka plocka bort klipparna och från plattformen vilket absolut inte kommer kunna gå. Men Kripparna kräftar är faktiskt redo, mer redo än någonsin Sen är det ju rasken väldigt bra eh, talare på att sitta och ljuga Jag har absolut inte tappat vården av min dotter Chloe är fortfarande min dotter, jag har full vårdnad över henne Jag bestämmer exakt på vem hon ska träffa Och jag har tagit beslutet om att min dotter inte ska vara i närheten av familjen Lundell Och det är många som har kritiserat mig för Men som sagt, jag är vårdnadshavare Jag bestämmer, när Chloe är hos mig så bestämmer jag också att vem hon ska träffa vill inte jag att de har någon kontakt så ska de inte ha någon kontakt. Men Jocke kör ju bara, det oh, är barnmisshandel. Barnmisshandel! Joakim Lundell, vad fan har du sysslat med den senaste tiden? Vad har Julia sysslat med den senaste tiden? Vad har Andjo sysslat med den senaste tiden? Vad har Rask sysslat med? Ni är inte oskyldiga, lär er! Att ingen av er är oskyldiga. Jag är fan den enda som erkänner fel och brister med ni andra. Vi har gjort det här, vi kan göra det här. En dag så kommer ni också förstå vad ni har orsakat, en dag så kommer svenska folket också förstå vad ni har orsakat Det här är ingen del i Jockiboi-serien, utan det kommer komma fler delar som specifikt inriktar sig på honom Utan den här delen var för att jag vill bara lyfta fram att Rask sitter och låtsas vara skenhelig och säger liksom att Åh, det är helt sjukt att man kan göra det här, de här kreatörerna har gjort det här, det säger så Men han själv sitter och lurar folk på både CBD och sitt skäggvax för ni glömmer väl inte bort skäggvaxet han hade också? det är lugnt jag ska påminna er Det var ju så här att han pratade om ett skäggvax som skulle vara top -notch. Det skulle göra ditt skägg perfekt Huden skulle vara perfekt, man kunde använda den mot fnasiga läppar Det var ju så här att han beställde ju hem de här varorna ifrån England De här burkarna kostar 25 kronor Medan Rask sålde dem för varför kan det ha varit? 299 300 spänn, jag kommer inte ihåg exakt. Men i alla fall han la på en sjuk procent och sa det här var gjort bara från dem. Men det här var Flashback ganska snabba på och liksom tog fram och visade att det här är ju beställt ifrån den här sidan. Raskblå nekade givetvis och sa att det här var ju produkter som var specialiserade just för han och hans brand. Det här är den största muppen som har gått i par par skor. Han har inte förändrats någonting. Och han pratar ofta om att han har haft jobb hit och dit, han har haft en egen klädbutik, allt det här är redan avslöjat. Och han pratar ofta om att mina kronofogdsskulder ska betalas, jag ska göra rätt för mig. Ja men snälla Rasto, då kan väl du som har fått ärva pengar säger du, gå in och betala din fru skulder som hon var tvungen att sätta sig i på grund av att inte du ville jobba. Jag har skulder, jag kommer betala dem när jag känner att det är dags. Men vill man kritisera mig för dem så kanske man ska ha rent mjöl i påsen själv. Jag tycker att sådana här videos är riktigt roliga att göra med tanke på att jag tycker att det är kul att vi alla står i samma jävla korridor och kastar samma jävla boll och det snurrar runt hela tiden. Men så fort jag öppnar käften då är det nu gör han bort sig igen, ingen vill tro på dina lögner Men när dessa herrar öppnar, då är det liksom hyllning till skyarna, Åh ni har så rätt! Och sen står 50% av dessa som tittar på deras video i kön i försäkringskassan och tycker att telefontiden är alldeles för lång för att dessa människor inte heller vill göra någon skillnad Jag har jobbat och slitit som en svetsare, men jag kände liksom att jag är färdig här, jag kommer inte vilja bo i Sverige i framtiden och jag kommer vilja göra en förändring men människor kommer alltid se mig som den människan som Jocke, Anjo Rask har valt att hänga ut. Men knippa kräfta är bättre än så. Jag kommer alltid hitta ett eget nästa. jag kommer alltid komma tillbaka starkare än någonsin. Man kan inte flytta på den bästa. Han är narcissist ute i fingertopparna. Den största narcissisten, han sitter på Lindavägen 133 längst upp. Det är han som är den största narcissisten. Och Anjo är ganska narcissist, men jag vet att bakom kameran så sjunker han ihop där som en jävla Sack och säck, han mår inte bra egentligen. Han mår bara bra när han sätter sig över folk. Big shoutout till Clue News som vågade stå emot igår. Producerade goda jävla stories på Instagram. Han visade liksom att vart skåpet ska stå. Och Rask, han sitter fortfarande uppkopplad till sina pissiga tatueringar och uttöjningar och skyller på att han inte mår bra. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte bort att vad ni än tror och vad ni än ser på sociala medier så är det inte alltid där ni ser. Glöm inte det. Hej ho!